Så där. Vi är live. Får se om lite folk hoppar in. Två stycken har jag hittat hit i alla fall. Tre, nu så. Tanken är att vi ska göra lite nail art som vi brukar göra här. Hi Sam! Och jag tänkte att vi fokuserar på vår designs idag. Så jag tänkte att vi skulle göra oss en liten fjäril. Men jag tror vi skippar kristallerna idag. Och sen tänkte jag att vi kör lite glitter i matt med en design ovanpå. Så får vi väl se lite vad som händer. Vi kanske hinner med lite mer. Jag vet att jag har fått frågor om hur man gör den här på Instagram. Så vi kanske gör den med. Och har ni lust att dela och greja med videon så får ni jättegärna göra det så flera kan komma in och säga hej. Och hej Michaela! Vad roligt att ni är här. Vad ska vi börja med då? Ska vi börja med en fjäril? Kan vi börja med. Då börjar vi med pastel yellow. För att bli lite överexponerat. Man har handskar på sig som vanligt. Så då kör vi en utan och en med. Så då använder jag mig av oval nummer 4. Hallå, hej! Och så tar vi bara upp lite på penseln och så bara målar vi på. Så vi täcker hela tippen. Och så är det ju paints, så de ska man arbeta med väldigt, väldigt tunt. Så ser vi till att vi får ett hyfsat jämnt lager med gult. Brukar reda till sig i ugnen, höll jag på att säga. Typ så. Det var alltså pastel yellow. Åh, men hörni, ni måste ju se det här. Titta vad fint! Jag är helt dörrkär i det här, jag kommer bo i det, har jag en känsla av. Även fast jag försöker variera mig, men alltså, jösses. Så snyggt! Så där, då var den härdad. Ska vi göra matt eller shiny? Vi gör shiny va? Super shiny! Yes! Så bara shoppar vi på ett lager med den. Och det ska härdas en minut. Som så. En minutos. Thank you so much, Sam. I do too, to be honest. They are fantastic. And I do not want to remove. Så vad har ni för er denna måndag kväll, eftermiddag kväll? Har ni gjort något kul idag? Var ni på jobbet? Vad vill ni se efter vi har gjort fjärilen? Ska vi göra den gröna? Eller ska vi göra oss ett moln, kanske? Ni får välja själv. Det är upp till er. Men, nu ska vi i alla fall göra fjäril och då använder vi oss av Primary Black. En personlig favorit. Så tar vi en wipe med cleanser och bara gnuggar av lite sådär. Pastel yellow var det här.
Åh, Mikaela, jag förstår det. Det är aldrig kul. Så tar vi oss Stripey. Supertunn pensel. Men jag älskar den. Så brukar jag, som jag har sagt förut, ta färg i locket. För jag tycker att det blir bäst så. Och så är det bara att börja måla. Lite som man känner för. Lilla målnagen. Då gör vi den efter. Då har vi början på våran lilla fjäril. Och det här är bara precis att göra den hur ni känner för. Så, då har vi början på våran fjäril. Så brukar jag vilja gå in och göra dem lite tjockare. Så då brukar jag ta Shorty. Så tar vi lite extra färg. Och bara se till att de blir lite rundare. Så där någonting. Och sen tar vi och härdar den lite snabbt. Behöver inte fullhärda den, men lite grann så man inte klantar sig och gråter en sväng. Så där. Så tar vi oss lite mer av gelpainten. Och så gör vi nästa lilla grej. Börjar ni tycka att det är våren eller är det bara jag som har snöat in mig på vår? Där. Nu börjar det ju likna någonting. Så ska vi ju självklart dra några streck till. Visst är det, Dina. Det är jättemycket vår och jag tycker det är så härligt. Och så gör vi en liten vingfjonkelimonk. Och så ska de väl ha sån här spröt. Kanske. Så härdar vi den. Vad brukar ni göra för vårdesigns på era kunder? Gör ni något kul? Jag känner att det blir bara blommor och fjärilar här. Så
Ja, jag läste det innan. Jag såg att det skulle komma något värstingväder senare. Så det är väl bara att gå tillbaka till vinterdesign sen i mars-april sådär. Så kör vi sommar direkt efter. Det blir jättebra. Så, då har vi små lilla spröt och allting. Och eftersom jag inte kommer att sätta på några stenar idag. Mitt språk. Ja, du är ju inte den första som kommenterar på det kan jag ju säga. Man brukar bli lite smått mobbad i ögat, men det är okej. Det går bra. Så gör vi några prickar med stylus nummer 1. Den är pytte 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 pytt. Oj, där kommer en grej. Visst är det elakt? Man kan ju välja någon annan gång, eller någon annanstans någon annan gång kan man ju tycka. Variation är nyckeln till allt. Titta! Så duttar vi dit lite till. Hej Jessica! Så, och så ska den härdas också 30 sekunder. Sen fick vi request på att göra moln. Så jag tänker mig väl att vi gör oss en ombre, om jag kan hitta på den lila pastellen, kanske. Jajamän! Du har nog missat det för att jag inte har sagt att jag skulle göra en, tror jag. Det är väldigt spontant idag. Jag kände bara att nej, idag blir det. Så det var väldigt spontanare än spontant det brukar vara. Typ så. Så, då har vi ju en jättesöt liten fjäril som inte alls tar så lång tid att göra. Och det är väl perfekt när man sitter i en salong. Så då har vi den. En liten fjäril. Så. Ja, alltså du har inte visat någonting. Så du vet. Då ska vi se vad vi ska göra härnäst. Vi ska torka av våran pensel. Är vad vi ska göra. Sen ska vi göra en riktigt härlig blandning mellan neon och pastellila. Jag älskar ju lila. Så det var ju lite givet, kan jag tycka. Så kör vi lite av neon lila högst upp. Och jag brukar gilla att göra ombres i lager, eftersom det här är paint så ska de arbetas väldigt tunt. Och när man gör ombre så blir det ju tunnare än tunnast. Så då kan det vara skönt att göra det i flera steg. Så tar vi oss lite av den här pastellila. Och lägger på precis i kanten. Se där. Och sen till ombrepenseln som är lite sliten, men det blir så. Lite ibland. Och sen så kör vi bara och sveper. Och eftersom det ska vara glitter ovanpå den här så behöver den ju inte alls vara perfekt.
utan det blir jättesnyggt i alla fall. Och det är lite härligt. Så blir, försöker ni på ombre och det blir pannkaka av allting, så bara släppa på glitter så blir alla nöjda. Och blir de inte det, då vet jag inte. Typ så där kan vi börja. Så ska vi härda det. Och första lagret behöver ju absolut inte vara perfekt. Det är bara för att få en liten grund. Så får ni jättegärna skriva om det är någonting ni vill göra i en annan live. För det kommer ju flera lives. Vanligtvis brukar det bli något ihopkok på saker jag har gjort. Och det var det blev typ idag. Så, härdad, 30 sekunder. Då ska vi köra ett varv till. På med pastell lila. Så. Så torkar vi av penseln igen. Så kan vi faktiskt ta och stänga den där. Så blir jag kladdig. Det är bra. Vi är på gång. Så lägger vi den där de möts. På ett ungefär. Och för er som missade det så gjorde jag jättemycket ombre sist jag gjorde lives. Då gjorde vi lite tigerinspirerat och massa swirls och ja, massa kul. Det blev inte alls som jag hade tänkt, men jättekul. Ja, men typ sådär, det blir bra. Så får vi torka av våra penslar igen. Det är ganska här där. 30 sekunder. Sen ska vi använda ett glitter som heter Twinkle Toes. Den är riktigt fin. Lila. Såklart. Så tar vi lite sånt. Och så ser vi till att det hamnar överallt. Supertjusigt. Så här har vi det också i 30 sekunder. Det var alltså Twinkle Toes. Som är en perfekt match med alla lila i universum. Så ni vet. Och vanligtvis brukar jag bygga in det där, men jag har ingen lust att sitta och fila och få filtan i ansiktet idag. Så vi tar oss lite supershiny direkt på härdade här. Det blir lite dåligt i min burk, märkte jag. Flaska heter det till och med. Får på det hyfsat jämnt fast vi inte bygger in vårat glitter idag. Sen ska det härdas och då härdas det en minut i LED då alltså. Sen ska vi måla lite moln och då målar vi dem med primary white.
ska vi hitta en pensel. Där har vi den. En minut i LED, det är verkligen som en minut i mikron. Det tar en evighet. Det kan inte ta en minut. Så, då tar vi oss en wipe och wipar av. Superfint glitter. Så, och sen så tar vi oss våran All Trusty Shorty. Och som sagt våran Primary White Gel Paint. Och så plockar vi upp. Och så målar vi bara lite moln. Som vi själv tycker att vi vill ha dem. Så, sen brukar jag vilja ta min Stripey och så tar vi bara för lite färg i penseln, så drar vi bara ut molnen lite grann. Får ju göra precis hur man själv vill. Och så går vi in med Shorty igen. Och så gör vi oss något till. Lite att måla om den vill jag fokusera. Typ något som sådär. Och så gör vi likadant här på andra sidan. Och så plockar vi upp Stripey igen. Så. Och så Stripey på andra sidan. Så har vi ju två moln. Det var ju inte så överdrivet svårt, kan jag tycka. Vad ska vi göra sen? Vi kan göra en stjärna. Vi gör en stjärna. Då plockar jag upp lite grann på min pensel. Och sen sätter jag ner vid mittpunkten och bara drar ut. Och så tar vi lite mer. Och så sätter vi på samma punkt. Och bara drar ut. Så lyfter man lite grann på penseln när man börjar närma sig slutet. Så blir det smalt och fint. Se där. Så härdar vi den innan jag blir ledsen. Och då är det 30 sekunder. Sen tänkte jag att vi skulle göra en design där jag använder min förra sommarens
favorit som är Electric Lime. Det är ett sånt fantastiskt coolt glitter. Så det är sinnessjukt. Och den tillsammans med lila för övrigt är ju den perfekta kombon av livet. Så ni vet, ifall ni undrar. Så där då. Då vet ni hur man gör mån. Och ombre och grejer. Supersöt. Det var alltså med Twinkle Toes ovanpå. Sen kan man göra lite smoky-effekter och sånt som jag gjorde på pictorialen jag la upp med just den typen av design. Super, super tjusigt. Så, nu tänkte jag att vi ska göra någonting super, super vårigt. Och vad är mer vårigt än grönt? Superhärlig färg. Är verkligen päronglassig. Så då börjar vi med att päronglassa hela tippen heter det. Ni vet när man blir så koncentrerad på att måla en tipp så man inte kommer ihåg ord. Bara ett tunt lager. Behöver ni fler efter så lägger ni på ett efter ni har härdat. Och sen ska vi ha Electric Lime. Den här är en riktigt cool färg. Den här tillsammans med neongrön är verkligen två som var gjorda för varann. Men jag kände att jag ville prova med pastellgrönt också. Och det blev riktigt, riktigt fränt. Så det är vad vi ska göra idag. Då tar vi oss lite sånt här. Och sen lägger vi det efter en kant. Och sen så drar vi bara ut glittret lite grann. Så behöver vi kanske inte ha så mycket. Typ någonting sånt här. Så tar vi och härdar det också på 30 sekunder. Så tänker jag att vi ska göra den matt. Alltid när jag gör designs så tycker alltid folk att det är finare i mattvarianten. Så jag antar att det blir matt framöver en hel del, skulle jag vilja tro. Jag har lite designs färdiggjorda som blir matt. Så vi hoppas på en stor success. Så har ni inte matt så köp matt. Det är bra. Flätmat är det vi använder. Och den blir verkligen satinmatt. Mer än mattmatt. Är det vettigt? Det vet inte jag. Men så är det. Matt glitter är bland det snyggaste som finns på jorden. Så där, på med flätna. In, härda en minut på den. Och dessa tider är då i LED. Det blir ju annat om man har UV. Då blir det 2 minuter. Och för er som kommer in sent så har vi redan hunnit göra en liten söt vårfjäril och en natthimmel. Så när liven är klar så kan ni bara gå tillbaka och kolla om ni känner att ni missar någonting ni ville se. Supersmart ju. Så var det den här mikrominuten igen.
Och när jag gör matta naglar för att få dem mer matt och inte satinmatt, så brukar jag använda en foamy och bara dra över så att den blir mer matt. Så tar vi och klänsrar bort det tacky layeret. Så. Då har vi en satinmatt finish. Då tar vi oss en foamy och bara drar över lite lätt. Oj, oj, oj. Nu flyger det här. Så. Och så torkar vi av en gång till. Så när det försvinner lite. Så. Nu så. Tycker det blir så snyggt. Så snyggt. Och så ska vi gå tillbaka till våran Primary Black. Stor favoriten av mitt liv. Och så använder vi oss av Stripey igen. Jag tror inte jag använder mig av så många andra, känns det som, efter dessa lives. Men så är det. Kan du bara köpa en pensel, så köp Stripey. Det är the moral of the story. Så, då målar vi oss en liten blomma här, tycker jag. Det blir väl bra. Så har vi början. Då härdar vi den. Är det någon specifik vårdesign ni skulle vilja se eller någonting ni vill se mer av, så får ni jättegärna skriva det till mig så jag vet. Ibland är inte fantasin på topp. Det var den. Så ska vi få det här att se ut som en blomma. Kan ju vara bra. Så. Och så gör vi så. Då har vi början till vår lilla blomma. Ja, penseln heter Stripey. Den är jättegrym och den går att köpa bara separat om man inte vill ha hela kittet. Så jag har packat på mig ett par. Så. Det börjar bli dåligt här i locket, känner jag. Så härdar vi det en snabbis. Så där, då börjar det väl se ut som någonting. Skulle jag vilja påstå.
Det som är så skönt med att måla natursaker är ju att det behöver ju inte vara symmetriskt. Och jag tycker det är lite charmigt om det är lite åt alla håll och kanter. Så. Ja, måste det gå innan. Gör så. Vi hörs. Och hej då på dig imorgon. Ha det så bra. Så, då har vi ju typ nästan en blomma. Av något slag. Jag tror vi gör så här. Så gör vi en liten blob där i mitten. För alla blommor har blobbar. Och då blir det lättare att bara dra ut några streck från den blobben. Och det som är så charmigt med gelpaints är ju att du kan välja om du vill måla på en yta av något lack. Eller om du vill måla bara innan du topplackar. Då får man ju lite olika effekt och det är jättegrymt att göra en blandning av båda två. Så om du gör grunden av en blomma nedanför topplacket och sen topplackar du. Och så målar man konturer efter att man har topplackat. Det tycker jag är riktigt, riktigt coolt. Så det är en jättestor fördel med just gelpaint. Ska vi se. Då har vi oss våran blomma. Supergullig. Då kan man ju lägga till löv eller göra lite vad man känner för. Så vi slänger dit ett litet, tycker jag. Det är ju ändå vår, har jag bestämt. Så, här där vi den i 30 sekunder. Så där. Och sen behöver man inte göra någonting mer ovanpå gelpaintsen då. Det är bara att olja in och känna dig klar. Så, då har vi härdat den. Och då tar vi oss en wipe med cleanser. Och så bara gnuggar vi av. Så har vi oss en liten blomma. Och då har vi alltså lyckats med 3 designs idag. Alla inom vårtemat. Så nu är det väl dags. Det är officiellt. Så om ni testar någon av de här designsen så får ni jättegärna tagga mig så jag får se. Och så jag kan också dela med mig av det ni gör. Och har ni önskemål på nästa live så skriv dem så ska jag försöka komma ihåg. Och det var allt för mig idag. Jag hoppas att ni tyckte det var kul och att ni lärde er någonting och hittade något nytt ni vill testa. Så hörs vi så jättemycket nästa gång. Så får ni ha det så bra. Hej då, hej då!